Ja, det är för jag tror då, så nu är det jävla mobil då. Ja. Då. Kan du filma det med det är minnet på. Du skulle kunna dra ner den lite och investera i en pipa. Men det har jag. Ligger där inne. Jag har inte med det bra. Jag kan inte spela med det här i den. Det är bara mina preferenser. Ja. Och då drar jag av den så trycker jag igenom pipen. Ja. Alltså jag funderar på om jag ska kroma, alltså blanka eller så här, på något sätt, den här delen här uppe, så att den fortsätter med blank liksom. Det är i så fall, jag tror... Det är mer för stil, va? Ja. Något jag tycker räcker mindre, nu är det grönt. Men jag tänkte orange för att det är sönder, så det ser ut som att den blir skjuten längs med. Ja. Men det blir väl grönt, det ser jag faktiskt inte. Det är grönt, för det, alltså, det får ju bli det så att alltså, vi kan ju göra om det också. Ja, men jag funderar på, i och med att jag har det magasinet, så gör jag lite mer grönaktigt här. Ja, ska jag göra vit 2 mot de 2? De 3? Varför? Ja, men nej! Ja, jag hör. Jag kör min högersida nu. Ja. Så jag som jag gjorde då i alla fall. Det var från Faith of Darkness med Helsingborg bandet och... Ja. 5-2. 5-2? Jag sa det, 5-2. Men... Jag sa någon skulle komma här. Det är så jävla lätt hem. Ja. Jag vet själv hur lätt det är att trycka på avtryckaren. Ja, min är lite mer... Ja, där kom den, ja. Men jag kan ju trycka ner den lite. Ja. Det går ju inte med din. Jo då. Sen halsen fäller. Vi ser. Vad fastnar, jag tar gärna högersidan. Om det går. Får vi ingen kär? Högersidan gärna. Jag är lite flexibel. Alltså jag kallar det längst bak för T5. Okej, men det är höger på. Ja. Det är längst bak. På vår sida då. Det är där
den är 100, sen går du upp som en trappa. 100, den är 200. 300, 400. Ja. På det här sättet, 600, 700, 800. Ja. Nej, så då är det samma sak med ratta bak höger. Sen den i mitten är veckan. Ja, eller bara kallar den. Så, då är det då. Ja. Är det snake 3, snake 4, snake 3. Det är snake 4. Sen är det 5. Japp.